Vad är komplementhändelsen till att kasta en femma eller sexa vid ett tärningskast? Komplementhändelsen, det är alla andra möjligheter än just de angivna. Och när jag kastar en tärning så kan jag antingen få en etta, en tvåa, en trea, en fyra, en femma eller en sexa. Så komplementhändelsen till att kasta antingen en femma eller en sexa, det är ju, vi skriver svar här. Det är att kasta en etta, två, trea eller en fyra. Så.